Komm hier. Det var också har det. Så här och så här. Förstår du? Jag har den där just nu.
Şimdi de. Wow.
Har du en? Nej, jag har inte en diskokilla. Har du en fån? Nej. En O, en P. Nej. Vad har den slutat fungera? Sluta fungera. Va? Nej! Den där då? Ja, nej. Den funkar. Men det är skit alltså, va? Ja, det är jättetråkigt i den. Mm. Du måste lära honom. Men det där då? Ja, polyglutt. Polyglutt. Det är böcker. Aha. Blä. Ändå inte blä, språket. Vet jag. Okej, så du kan inte blä språket. Jag vet inte om jag förstår riktigt. Så stas över huvuden. Blä. Island firo. Firar 100 år av sand. Jag kunde inte hitta någonting om norska girigjonen på webben. Så du vet ingenting om Norge? Vet jag. Är du är smart? Det där tänker jag inte ens vara på. Vad menar du? Vill du inte att jag ska tycka att du är smart? Så du gillar inte mig? Det har jag inget svar på. Ja. Jag hittade följande. Spelo! Jag vet. Jag måste hjälpa paddan in. Hur stänger man av den? Äppdara. Den bad. Är det där ditt hus? Nej. Det är inte alls. Det är inte heller mitt. Varför trattar vi inte med de bästa? Jag svarar ändå bara nej. Men det är också förstört. Det där har alltid varit förstört. Men alltså, det här får inte vara förstört. Det fungerar inte.
Det där kommer jag göra. Tills den kommer fungera. Sök på spel.se. Jag hittade följande. Ja, den där är Amelina spel.se. Tack. Och den här borde fungera. Var är den? Sök på spel.se. Sök på spel.se. Nu. Jag tror inte att jag förstår. Sök på spel.se. Det är också något spel på spela.se. Det är något spel på hela pappan ju. Alla har kommit till. Om jag inte kan spela i några minuter tills Emma kommer. Vad ska jag göra då? Hon borde egentligen komma för länge sedan. Klockan är redan 3. Nej.